fan är det som är så jävla viktigt? Nej, Rebecka. Det har hänt en grej med pappa. Han... mamma ringde för en halvtimme sedan från Sverige och berättade att... han fick punka på motorvägen och så skulle han gå ut och byta däck och så kom det en lastbil och körde